Hesselbystrand tar plats. Om jag råkar ramla ner på spåret ska jag komma ihåg tre saker. För det första att orientera mig och lokalisera ett skyddsutrymme. Två, ta dig till skyddsutrymme. På inomhusstationer så är det under plattformskanten. Det är smutsigt och det är trångt, men det är ett tillflyktsställe. På vissa stationer utomhus så saknas det här utrymmet under plattformskanten. Då ska du ta dig till stängslet istället. Det betyder att du behöver gå över strömskenan. Ta ett stort kliv, ställ dig aldrig på strömskenan och ta dig till stängslet så snart du kan. Och tre, påkalla hjälp. Det är inte så lätt som man kan tro. Det saknas någonting att ta spjärn emot. Jag klarade inte att ta mig upp själv från spåret via plattformskanten. Trots att jag är över medellängd så gick det inte för mig. Ja, du springer utefter plattformen i tågets riktning. Du viftar frenetiskt med armarna väldigt tydligt så att föraren får en möjlighet att uppmärksamma dig och kunna stanna ner på lite tid. Ja, när vi då väl öppnar upp dörrarna så ser vi då flödet utav alla människor som strömmar ut och vi ser mängd människor som ska in i tåget. Man ska inte försöka slänga sig in eller hålla upp dörrarna. Och det är utav flera anledningar. Man kan göra sig illa när dörrarna går ihop. Om man inte är uppmärksam på den stöten som kan bli, så kan man göra sig illa. Man kan fastna med väskor, med kassar.